Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norrstrand i Karlstad. Så att ni gör den här tuffa utmaningen. Ja, det är roligt att springa. Så ska jag följa med den här. Ja. Jag ska springa i Tjurhuset hösten och tänkte att det är kul att testa stadsloppet innan och testa på de här loppen. Mm. Hur mycket tränar du då? Nej, inte så mycket. Det är bara för skojs skull. Du då? Jag kommer gå på vilja. Mm. Har du någon målsättning eller? Ja, under timmen eller vad? Ja, samma här. Jag ska ta mig runt. Tränar du mycket? Ja, det är runt 10-12 mil i veckan. Så. Många stadslopp har du gjort? Oj. Det här blir väl det tredje sen jag började träna mycket. Men jag har sprungit några innan. Inte riktigt säker på, men runt 6-5 kanske. Någonstans där. Bästa tid? 35-04 någon gång förra året. Wow, det börjar bli elit här. Vad har du för målsättning i år då? Ska du slå den tiden eller? Ja, i alla fall 34. Sen satsar jag på under 34. Ja. Det finns lite marginal kvar alltså där. Ja, det gör det. Det var varmt förra året så det var riktigt tufft var det. Hur lägger du upp loppet då? Går du på direkt eller försöker du spara dig eller? Jag försöker nog hänga på någon grupp i början. Det brukar bli det. Sen... Får man se om man har kraft kvar på slutet. Första gången du springer? Nej, andra faktiskt. Mm. Hur var det förra gången då runt banan? Då var det ju då när det var så varmt det året. Jag tror det var 2 år sedan och det var ju jättevarmt. Så det var fruktansvärt jobbigt. Så det ser mycket, mycket bättre ut idag. Det ser jag fram emot faktiskt. Ja. Du stod över ett år då och så gjorde du comeback nu då? Ja, visst. Vet du. Så nu ska det bli snabbare. Ja, vad har du för några tankar då när det gäller, har du tränat bra eller? Nej, träna bra har jag väl inte. Jag ser det mer som motion liksom, att jag vill springa bara för att ta mig runt. Men klarar jag under timmen så blir jag ju glad och det är väl det jag brukar ligga på så att det hoppas jag på. Det känns som att det finns mycket syre i luften då. Ja men det gör det ju. Idag och just så att regnet kom innan också så det känns väldigt skönt. Taktik? Nej, hålla undan för alla andra. Det är väl det. Brukar du dricka en kopp kaffe för det? Nej, det här är ju så här, man brockar med lite koffein och lite energi och salter och grejer. Så att, ja, får man testa innan om det funkar. Det gäller att göra sitt bästa. Ja, men det är ju det. Det är verkligen, så är det ju. Första gången du springer det löpet? Nej, jag har sprungit några gånger förut. Och med blandade resultat, eller? Ja, det har det varit, kan man säga. Jag sprang ju halvmaran när den var också. Synd att de tog bort den, tycker jag. Det var lite roligt. Har du tränat mycket? Är du en som tränar? Hur många gånger i veckan tränar du? Ja, jag brukar hålla igång. Så jag försöker hålla mig mellan 4-6 mil i veckan. Utslaget lite. Men det har gått lite sådär över vintern. Jag var lite skadad. Du vet hur det brukar vara. Mm, hur känns det idag? Vad var det för mål? Är det någon grupp du ska hänga på? Eller hur tänker du? Ja, jag sprang Göteborgsvarvet här senast. Och det gick bättre än förväntat. Höll jag under 4:30 tempo. Så nu ska vi nog spänna bågen, tror jag. Du springer några kilometer och känner, kan jag gå på hårdare eller? Ja, jag spänner nog bågen från början. Ut 4:10, 4:15 tempo och se om hur det håller, tror jag. Är det något speciellt med farten? Jag tänkte på dina skor, är det lite speciella för asfaltlöpning? Ja, jag springer i sådana. De hjälper mig hålla löpsteget. Så jag slarvar inte, jag känner underlaget bra. Och det är det enda jag springer i. Numera. Årjängs IF? Ja, för en 30 år sedan kanske ungefär var det Årjängs IF. Men det sitter här i hjärtat såklart. Det är, så är det. Härlig dress du har idag. Du kommer att sticka ut lite. Ja, jag tänker att jag är snabb också. Tror jag. Det är liksom... känns bra. Första gången du är med eller? Ja, det är det. Verkligen första gången. Sista tror jag också.
Tränar du mycket då eller? Nej, det var inte. Jag gjorde misstag och jag ska gifta mig här snart. Det var väl kanske dumt, tror jag. Hon som du ska gifta dig med, springer du också loppet då eller? Nej. Inte överhuvudtaget. Så att jag vet inte vad jag gör här riktigt. Vad ska vi göra? Men gäller du klara det då för att det ska bli något mer? Ja, det känns så. Jag tror på mig själv. Och ni ska ut och springa det här. Jag förstår att ni Ernst & Young här. Vad har du för tankar inför loppet? Genomförare är väl tanken. Kan inte du berätta om din teori där, hur du ska springa snabbast? Nej, men jag har en hemlig strategi. Så vi får väl se om den funkar. Det kommer att vara mycket, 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 mycket pannben. För min del. Helena då? Nej, jag bara kör. Jag bara kör. Är det många från hela arbetsplatsen som är med och springer? Från början var det många, men efter många män och om så är det många som har bokat in semestrar och allt möjligt för att missa det här loppet. Men vi förstår inte alls varför de har gjort det, för det är... Inte alls. Nej, det är en sån härlig dag med sol och allting, ja. Så att det, ja. Men ni är trots allt några stycken som triggar varandra när de kikar efter i resultatlistorna sen. Ja, det är vi. Vi tror att vi kommer att vara ungefär 7 stycken. Så att det är ett starkt gäng vi kommer med, det är det. Har du för någon morgon eller tid då? Inte under. Nej, jag vet inte. Jag har ingen mål. Jag ska komma i mål. Helena? Ja, men under 55 minuter så är jag nöjd. Ja. Och du tävlar för Ninetech? Jajamän, det gör jag. Har det varit en lång vinter här när ni har triggat varandra eller? Ja, inte så mycket, men det är ändå så här att det är några stycken som jagar på varandra, då blir det ju att man försöker ställa upp. Tränar ni i lag ibland, eller hur? Ja, inte jag, men en del brukar träna. Det är några som varit på det här Götas allmänna löpning och lite sådär. Vad har du för några tankar nu då när det snart är dags för loppet? Jag är nöjd om jag kommer runt. Kommer jag på en timme så är det bra. Det viktigaste att delta? Ja, det tycker jag. Det är kul att vara med på det här arrangemanget, tycker jag. Ganska trevligt efteråt också sen. Ja, det är det. Det var skönt. Det är det du ser fram emot? Absolut. Hur har det varit? Det har varit många barn här nu. Det har varit mycket barn. Det har varit väldigt roligt. Mycket olika åldrar och olika barn som springer och har kul. Hur långa banan? Oj, jag vet inte riktigt. Nej, några 100 meter. Men nu är det lite lugnare. Nu har starterna gått och då får du pusta ut lite. Ja, precis. Det är mest när vi öppnar vid 11 så brukar det vara lite högt tryck och sen så blir det lite mindre och mindre. Är det debut som Pippi Långstrump för det? Det är det faktiskt inte. Det är tredje året tror jag. Jag gör Pippi Långstrump här på stadsloppet. Lika roligt varje gång. Lika roligt varje gång. Jonathan Larsson. Och här har vi Anton Westlund. Karlstad-kille, innebandyspelare, flyttat till Mullsjö nu. Hur mycket är du hemma i Karlstad nu? Jag brukar vara hemma ganska ofta på helgerna nu. Ja, speciellt nu när säsongen är slut. Så då passar man på. Hur har vintern varit där nere? Ja, men det har varit bra. Det var en rolig säsong. Så det var kul. Jag ser att du har ett torrt krut i bössan. Ja, det är bra att ha torrt. Jo, men det har varit en bra säsong. Mm. Hur mycket tränar? Du är också innebandyspelare. Ja, målvakt. Vi har väl kört på ganska hårt faktiskt den här säsongen. Så vi ska väl komma väl förberedda i förrättaloppet i alla fall. Vad tror du om den här milen då? Vi har alla sagt under 45 har jag sagt. Så vi får se. Anton, du ser ju ruggigt fett ut. Vad har du för mål? Ja, jag såg också under 45, så då är det godkänt. Jag började dra igång den där lite tuffare första säsongen nu, eller? Ja, så man är lite sliten i kroppen, så jag är lite orolig faktiskt. Men nej, det löser sig. Under 45? Ja, det tror jag. Ja, Jonas Törn, du ser inte ut att vara startklar idag. Nej, hoppar över den här i år faktiskt. Har lite problem med hälsenorna, så se för att jag kan komma tillbaka nästa år. Men annars har du tränat väldigt, väldigt mycket och det är långa lopp, det är halvmaror och grejer. Ja, men jag har kört på bra nu faktiskt och det var de mest vart i Göteborgsvall jag har kört och men blir inte i år det heller då, så se. Annars då, handbollen, hur ser det ut? Ja, men det ser bra ut tycker jag. De har kört på bra. De är nere nu och spelar beachhandbolls SM i helgen och ja, de har kört på att träna bra, så det tycker jag kan bli en spännande säsong. Du kommer njuta efter loppet oavsett om du inte har sprungit eller inte. Ja, ja, självklart. Jag kommer ju ligga ut efter att heja på alla duktiga löpare. Trevligt, det är en trevlig dag. Fantastiskt. Och för inte så länge sedan så hellregnar det ju, men nu är det ju jättefint. Så skönt. Du behöver inte springa eller för att ändå vara här och vara med och delta. Ja, det här har blivit en tradition att vi har picknick i samband med det. Pappa till Nils springer så att vi hejar fram honom. Mm. Vad går det för honom då, tror ni? Det ska det väl göra.
Ja, jag vet inte hur tränad han är, Sara. Nej, 44-45 kanske. Skulle vara riktigt bra tid. Per kilometer? Ja, precis. Så vi inväntar väl honom runt 8 snåret ikväll. Var hon inte hård nu? Ja, nu var hon taskig tycker jag. Jag tror han är bättre än så. Men en underbar dag. Ja, fantastiskt. Jättefin och ett himla härligt arrangemang alltså. Det är det. Vi var här för 3 veckor sedan tror jag det var, när det var vårhuset också. Och då var det ju också kanonfint. Jag ska fråga grabben här om, gillar du korv? Nils, titta, nu får du prata med farbrorn här. Gillar du korv? Skeptisk. Lycka till allihopa. Ja, tack. Tack ska du ha. Ja, Claes Westberg i Coop, vilken trevlig eftermiddag. Mycket trevligt, fantastiskt. Härligt att vädret blev så bra också till slut efter lite fram och tillbaka. Men det blev ju bra till slut. Det är ju en folkfest varje år det här. Det har ju varit så länge sedan vi var små. Ja men det är det ju. Jag har ju själv varit med och sprungit här många gånger. Nu börjar man ju bli lite äldre så. Men nästa år så ska det bli av. Då tror jag det är 40-årsjubileum här också. Så att då är det väl läge att ta fram löparskorna igen. Hur ofta springer du? Ja, jag försöker väl springa någon dag i veckan och så träna på gym ett par dagar i veckan. Så att, det är väl mer för att träna för att överleva så att säga, än att bli någon, skapa några resultat. Kan du tänka tider så där på en mil vart du kan tänka dig hamna om du höjer ribban lite? Ja, jag skulle väl tro kanske... Det var länge sedan jag mätte resultat så, men någonstans mellan 50 minuter skulle väl kanske vara ett mål. Någonstans där, 45-50. Det är trevligt här, ni är med och vill arrangera och vill vara med och synas. Ja, det är klart att vi vill synas. Vi vill ju som sagt vara den goda kraften i värmländsk dagligvaruhandel. Så att prisvärd, hållbar matglädje försöker vi sprida på alla sätt vi kan, faktiskt. Och även i samband med löpning. Definitivt. Idrott är ju fantastiskt bra både för hälsan och på alla sätt. Så att här vill vi vara med, definitivt. Det är bäst. Det är riktigt, riktigt bra. Valmet allihopa här, men det var 2 norska och berätta norska. Lite. Det här börjar vara med Kalix, inte någon jävla Norge. Okej, vad är Kalix, Valmet, berätta lite. Ja, det är han som jobbar åt Valmet. Ja, jag följer bara med som fru. Jag som jobbar åt Valmet. Så att vi har flyttat hit från Kalix för 2 år sedan. Hur är det att bo så här långt ner i landet då när man har bott i Kalix? Ja, det är mycket bra. Trivs fint här. Och här är du är från Karlstad? Ja, jag är från Karlstad. Har du för några målsättningar idag? Det är en timme. En timme, och här då? Ja, det blir lagom där med en timme, då är jag nöjd. Har du tränat mycket? Nej, jag tappar lite på slutet faktiskt. Nu på slutet, precis innan? Sista året. Okej, det tar vi. Och du då? Ja, vi kör mot 45. Det kommer aldrig att gå, men vi provar får vi se. Tänker du hitta någon bra rygg eller? Nej, vi tar 45-ballongen och så kroknar vi här bortåt Sundsta så blir det en 50 som vanligt. Okej, lycka till allihopa på Valmet. Ja, det är ett härligt gäng ni har här. Ja, ett glatt gäng. På en track. Hur många är det på en track här då som är med? Är det hälften eller vad är det? Nej, det är väl i alla fall en 80%. Hur har ni gjort för att få ihop så bra antal? Ja, vi tog piskan. Nej då, de är aktiva så det var inte så svårt. Tränar ni långt? Nej, vi tränar hårt på jobbet. Och sen så kommer det bli mycket snack efteråt, då, vem som har sprungit bäst och vem som inte har lyckats. Och... Ja, det är det roligaste det, efteråt sen. Är roligare efteråt än före? Ja, det tror jag. Vad har du för mål själv då med loppet? Ja, det är ju att försöka slå alla då, här i vårt gäng. Har du någon tid som du går efter? Nej, det har jag inte. Under 50, men det går ju inte. Det klarar jag inte, men det kan ju vara kul. Syn bakom ryggen på oss här. Ja, nu myser jag. Hur har det varit här när ni har suttit ihop det här? Det har varit en
ett par hektiska dagar, men när man står här och ser och blickar ut över dem som värmer upp här så är det värt det. Nu vill vi dra igång. Hur många blir det? Senaste siffran jag hörde var 2300, så jag hoppas att jag tickar på några fler. Mm. Och tur med väder också, det var lite dåligt här under förmiddagen. Ja, det var inte riktigt vad jag hade beställt och jag var lite orolig, men nu ser det bra ut. Okej, och du, jag ser du springer runt där, det är poliser, det är avstängda gator och allting. Det är mycket att tänka på ett sånt här race. Ja, men det är ett pussel som ska läggas, men vi har väldigt bra funktionärer och bra samarbeten så att de gör mitt jobb lite lättare. Göta har gjort sånt här i många år. De har ju det, så att det finns rutin på de här grejerna. Anders Klörsen, vinnare här i stadsloppet. Jo, ja tack. Hur var resan? Jag syns det var bra. Ja. Åpnade lite försiktigt. Så började jag ge gas efter 6 km. Jag var rädd för att jobba för mycket i motvinden i starten. Och så klarte jag att hålla farten in till mål. Så jag är förnöjd. Hur länge var du själv? 4 km kanske. Mm. Och det här var... Precis bara du väntade av under här? Nej, jag hade egentligen inte det. Jag visste inte helt vad jag skulle förvänta. Jag har inte löpt så många sådana raska 10 km för. Men tiden var väldigt bra, så jag är jättenöjd. Vad brukar du springa annars då? Som sagt, jag löp hemma på Fornebu i Oslo. Det var 32-40, så det här var mycket bättre. Men det var varmt och vondt. Gratis! Tack! Jag har inte räknat med att vänta ännu snabbare, men jag hade inte någon motgång. Så det gick bra. Ja. Hur har loppet sett ut då? En del är bara Ruchau. Ja. Det var jättebra. Ja. Även om vädret, det är bra när det är så. Kändes det som att... De andra hängde inte med henne tidigt i loppet. Lilo chu sito chu alta kataluche men det. Jag sprang bara med killarna. Det var inga tjejer som var full efter mig. Lätt seger. Baka lalo nu känner du. Ja. Grattis. Namn men det nog. Xavier. Namasak. Thank you. Ja. We'll be right back.
Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad.